God morgon guys och riktigt varmt välkomna till en ny vlogg. Denna vlogg är faktiskt i samarbete med parfym.se. Som ni vet, shoppa galning. Och genom att nätshoppa hos dem har jag sparat 924 kronor. Alltså närmare en tusenlapp. Och nu tänker ni, bitch what the fuck, hur då? Det ska jag berätta. Så att följ med mig till vardagsrummet. Jag har precis hämtat paketet och jag tycker vi ska öppna det tillsammans. Nu ska få veta hur du kan spara 1000 spänn genom att shoppa hos dem. Här är en låda fylld med massa kul smink och hudvård. Många tänker att parfym.se, okej, de säljer parfymer, men saken är att de har så mycket mer. Och jag tycker framförallt sminkutbudet, alltså det är typ bättre än på alltså många andra sidor som är kända för att sälja just smink. Så ta en titt om du faktiskt inte känner till det. Nu är det så att på parfym.se, när du går in på varje produkt så står det rekommenderat pris. Det som till exempel tillverkaren rekommenderar att man säljer för. Och sen då priset som parfym.se har. Så att genom att shoppa det jag behöver hos dem har jag sparat 924 kronor som jag liksom kan lägga på annat eller spara eller liksom göra vad jag vill med. Så att jag tycker vi går igenom allt kul som jag hittade och så skriver jag såklart det rekommenderade priset och priset jag betalade, okej? Vi börjar med sminket tycker jag. Jag valde att fylla på med en ny beautyblender. Jag tycker att sminksvampar, de slits ju väldigt fort jämfört med till exempel borstar. Så att jag tycker alltid det är skönt att ha lite beautyblenders i lager. Jag använder alltid den här nudefärgade för att när jag går på med foundation, concealer på den, då ser den inte lika lortig ut och liksom inte lika använd ut just för att den är nudefärgad. Så att det är verkligen en tips. Sen har vi faktiskt något så roligt som en ny foundation. Det här är Dior Skin Forever. Och jag vill kanske inte typen som går och lägger mina pengar på en dyr foundation från Christian Dior. Men i och med att du sparar pengar när du faktiskt shoppar via parfym.se så kände jag att vi slår till. Vi kör lite exclusive shit denna gång. Vad har vi med för skojsigt? Vi har två stycken löspigment. Nu kommer jag skriva vad de rekommenderas att sälja för styck och vad jag betalade för styck. Men jag har två stycken. En som är lite champagne roserosa och en som är lite mer alltså så här true bronze brun. Vi har två stycken produkter från Lumene. De här går ish i samma serie. Det är deras color correcting primer som du alltså ligger på innan du sminkar dig. Och sen deras color correcting cream som såklart lär funka jäkligt nice. Så här har ni priserna för CC creamen, vad den rekommenderas att sälja för och vad jag köpte den för. Och självklart priset för deras CC primer. Först vad de rekommenderar att sälja den för och vad jag fick den för. Vi har två produkter kvar här i kategorin smink. Och den näst sista är ett läppstift från Clinique. Jag har ju verkligen fått en kärlek för de här klassiska cream lipsticksen. Jag började ju min läppstiftshistoria med liquid lipsticks, matta. Och just på grund av det så har det här blivit liksom nytt och spännande för mig. För att liquid lipsticks är liksom expert på, får man säga så. Jag har liksom mina egna fyra stycken ju. Men det här är faktiskt ett cream lipstick i en jättefin nudefärg. Och det sista vi har inom smink är ett nedmattande löspuder från Inglot. Och jag tog en med lite gula pigment i sig, ser ni? Eller så, det är inte lite gula pigment utan det är gula pigment i den. Så den här tror jag kommer passa jättebra i och med att jag kan lätt bli väldigt grå om mitt löspuder är translucent, för det är aldrig liksom riktigt 100% translucent. Nu har vi fem produkter kvar och det är inom kategorin hudvård. Det första vi kan kika på är en nattkräm. Det här är Elizabeth Arden 8-hour cream. Finns det någon mer så här igenkänd, alltså omtalad hudvårdsprodukt som 8-hour krämen? Det här är deras nattkräm som liksom ska ligga på under natten medan du sover och bara fukta hjärnet. Och jag kan säga att den här är så sugen på att jag beställde två. Nästa produkt är Elizabeth Arden Superstart Skin Renewal Booster. Den här tipsade faktiskt Irma mig om. Hon säger att hon har kört den här några månader nu och älskar den. Så jag känner att ni ska få höra vad det står om den för att, oh boy, det här verkar vara nice. Superstart Skin Renewal Booster är en ny och enastående produkt från Elizabeth Arden som skapar balans i din hud. Den stärker hudens naturliga försvar mot yttre påfrestningar och hudens förmåga att förnya sig själv. Dessutom ökar den effekten på dina andra hudvårdsprodukter. Ja tack, vi har två stycken läppprodukter från Elizabeth Arden. Det ena är som ett lip protecting lipstick, dock liksom inte någon märkvärdig färg så. Och sen 8-hour cream intensive lip repair balm. Den här som är en balm, den är såklart lite intensivare än lipsticket. Så att den här tänker jag att man kan köra dagtid,
fukta, liksom vårda läpparna. Medan den här får ligga på nattid och verkligen liksom mjuka upp dem på djupet, tänker jag. Först kollar vi upp priset på den här, vad det rekommenderas att sälja för och vad jag fick den för. Och sen ska vi såklart se på priset för detta 8 hour cream lipstick, vad den rekommenderas att sälja för och vad this bitch fick betala för den. Sist men inte minst är ett serum. Jag har blivit jättekär i serum. När det kommer till hudvårdsprodukter, liksom dagkräm, nattkräm, hela den biten. Serum är ju den produkt som liksom tränger längst ner på djupet i din hy. Så att, är du väldigt mån om att så här, verkligen ta hand om din hy, du måste ha ett serum. Det här är Luminous Expert Urban Intense. Och det den här faktiskt fokuserar på, det är att skydda mot yttre påfrestningar som är liksom i en storstad som Stockholm. Mycket avgaser, mycket skit i luften. Så att den här liksom fokuserar på att hindra huden från att ta emot allt det. Så att den här känns faktiskt jättelämplig att ha. Jag menar, jag bor i Stockholm. Urban. Det här var allt roligt, spännande och framförallt rabatterat som jag rockat från parfym.se. Eller rabatterat känns som så här fel ord, för att de har bara fett nice priser. Jag ska öppna upp allting, lägga allting på rätta ställen. Lite i badrummet, lite sminke, byrån i sovrummet. Och så syns vi sen igen. Så guys, jag har bytt om och är på väg till gymmet nu. André, han tränar på Sats. Och han hade lagt vantarna på, eller fingrarna på, eller vad man säger. Han hade fått ett sån här en gratis vecka på Sats som jag fick. Skitsnällt av honom. Så att jag har redan tränat 2 gånger den här veckan på Sats. Så vi kör 3:e pass nu. Kommer köra en halvtimme på crosstrainer, tänker jag. Och sen en halvtimme någon muskelgrupp. Jag har ingen aning vilken, om man ska köra lite ben och rumpa. Jag vet inte, vi får se. Sen har de ju faktiskt bastu på gymmet där. As nice. Så grejen är att om jag inte bastar, då duschar jag hemma, för att så här, jag har pil, jag är på 5 minuter från Mall of Scandinavia. Så att då pallar inte jag så här, vara kvar där längre än vad jag behöver. Men idag till exempel vet jag att jag jättegärna sitter typ, ja, men kanske så här 20-30 minuter i bastun och bara boostar min hy. Så att då är jag såklart med mig handduk, duschkräm, hela den biten. Det har jag tänkt på, det hade varit så jävla nice att ha typ en bastu hemma, eller typ så här i källaren i fastigheten man bor i. För att det var goals det hade varit. Man hade haft världens bästa hy då. Alltså, den saken är faktiskt klar. Alltså, jag är så irriterad. Precis efter att jag stängde av kameran i bilen när jag vloggade, så insåg jag att this stupid bitch har ju glömt träningskläderna hemma. Och jag har tagit mig hit nu så att jag kommer vilja träna. Men där i Mall of Scandinavia, det finns över 170 butiker. Jag lär hitta nya gymkläder här. Dock pallar jag överdriva, så att jag känner att vi rör oss mot H&M, tänker jag. Jag kan typ ta någon så här basic t-shirt, kanske några enkla shorts, och sen rockar vi gymmet. Sådär guys, tillbaka i bilen efter ett träningspass. Alltså, jag minglade i bastun efteråt. Alltså, det var så skönt, om man bara vet så här hur nyttigt det är för hyn. I live. Har såklart rockat min nya besatthet, Naked Juice Bar. Alltså den här smoothien som jag tar, den är så brutal. För att basen är kokosmjölk, förstår ni? Alltså, jag hade kunnat dricka 10 sådana här per dag. Tack och lov så är fruktsocker bättre socker, om man ska uttrycka det så. Alltså gud, jag vill typ gå och köpa en till för att ha med mig en till hem. Alltså fan vad de är goda. Vi ska röra oss hem nu. Och klockan är faktiskt strax 13:00. Så att det är nog dags för en lunch när vi kommer hem faktiskt. Lunchdags och lite redigering. Det är färsk pasta, det är kyckling, blomkål, zucchini, fett med vitlök, purjolök, jo, paprika. Jag tror det var allt. Alltså, jag har ett litet problem på gymmet. Det är inte ett litet problem, ett stort problem. Jag tycker det är jättejobbigt.
Som jag nämnde, oftast duschar jag hemma efter jag har gymmat för att jag bor så här 5 minuter från gymmet och jag har bil. Så jag behöver liksom aldrig ut i kylan, jag liksom riskerar inte att bli sjuk för att jag åker hem lite halvsvettig. Men, som idag till exempel, de dagar när jag vet så här, okej, men nu vill jag typ chilla i bastun eller man kanske ska iväg direkt efter gymmet. Självklart duschar jag på plats och... Alltså även om man liksom inte står så här med en kikare och bara aktivt tittar. Du ser ju vad folk har mellan benen. Och jag menar för mig som älskar KUK mer än allt. Alltså jag dör ju. Alltså jag vet inte vad jag ska ta mig till. Idag vet jag är klar i duschen. Tar liksom handduken. Börjar torka kroppen. Och så står det en kille bredvid mig. Och han ska också torka. Och vi står liksom ish mitt emot varandra. Och den här kuken. Alltså jag bara dong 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 dong. Höger vänster vet jag bara. Alltså, så här, vad gör man? Vad tar man sig till? Jag menar, det är, som sagt, det är inte så att jag bara står så här tittar. Men du ser ju, alltså jag har ju ögon, jag är inte blind. Och jag står inte och tittar upp i taket eller ner i golvet heller. Utan alltså, om det är någon av er som liksom uppskattar och tittar på det ni ser i duschrummet. Vad gör ni för att liksom hålla fokus borta? För att det är så här, när jag ser i ögonvrån hur den här kuken bara dinglar och danglar fram och tillbaka. Alltså jag tuppar ju av, jag får ju fan en stroke. Alltså... Hur nu? För grejen är att jag kan säga direkt att jag skulle hellre dö än att vara den här som får andra att känna sig obekväma på gymmet. Det vill säga att ah, men så här, står och tittar på folk, alltså, så här, det tycker jag är jätterespektlöst. Det jag pratar om nu är liksom, som jag nämnde, du ser ju även om du inte tittar. Och det är det jag tycker är jobbigt. Ska man typ ha ögonbindel på sig? Alltså så här, det är väl inte heller rimligt. Okej, men kolla upp vilken dag i veckan det slutar tidigast. Och så styr vi liksom en saftig spakväll. Ansiktsmasker i mängder. Mer hudvård än vad vi liksom klarar av. Och så bara liksom tar vi hand om oss. Mm? Puss, puss. Guys, vet ni vad? Jag kände att jag måste ju göra någonting. Eller jag tycker att jag behöver göra någonting med de pengarna som jag sparade via shoppingen som jag visade i morse. Så jag kände som så att jag gick in på parfym.se en gång till och sökte på ansiktsmasker. För det fick jag faktiskt inte med i beställningen. Och jag kände att varför inte köra en spakväll med vännerna. Jag snackade precis med Vanna. Hon ska kolla vilken kväll hon slutar tidigast. Och så får hon komma hit och så bara spar vi sönder. Tack snälla för att ni umgåtts med mig idag. Vi ses imorgon med en ny video. Bye!